Finest mingel, mingel S på Café Operan. Och jag har Finest egen tatueringsbloggproffs, Danne från Salong Betong med mig. Tja! Proffs, det är inte varje dag. Jo, men du är ju det faktiskt. Det finns ingen större tatueringsblogg i Sverige, tror jag. Nej, det finns inte. Nej, just det. Jag ser det. Hörru, du är aktuell med någonting. Vad händer? Jag har hört djungeltrumman att det är någon fest eller någonting på G. Vad är det? Det är vår tvåårsfest som kommer vara 27 januari. Okej. Okay. Som kommer vara... Vi kommer ha den på ett ställe som heter Nu. Det gamla La Isla i Sankt Eriksplan. Okej. Okay. För er som inte vet så är alltså... Era fester är ganska så här... Får man säga ökända? Ni, det är helt bananas. Det brukar bli utsålt, eller hur? Det var alla fester har sålt slut. Ja. Det har varit asroligt och vi hoppas på att det här kommer bli precis lika roligt. Vi kommer ha ett liveband med massa sköna artister. Det kommer vara jävligt... Det kommer vara jävligt... Du måste namedroppa någon. Vilka kommer? Ja. Några som du vet. Jag vet att du har vissa som... Det finns vissa större akter som faktiskt är på tal men som vi inte vet. Men vilka vet du kommer? Vi kommer ha ett husband, Trä, de som spelar bakom Hoffmeister. Och sen så kommer vi ha lite olika blandade artister. Gamla, Rouge, Kiwi, gamla hiphop-legender i Sverige. Och Vanessa Fall, Knäck och Nemo. Men det kommer komma mer, det kommer bli jävligt fett. Fan vad nice! Okej, när var det? 27 januari, missa inte. Det ska vi hålla koll på. Jag återkommer om det. Hurra! Ciao! Ciao.